Hallå där, det här är Trafikmagasinet från 85 och 86. Det sände vi under en period när det var en stöldvåg. När man stal bilar och stal ur bilar framför allt. Så därför tyckte vi det var intressant att titta på hur snabbt kan man ta sig in i en bil utan nyckel. Och vårt proffs, han gjorde det på 8 sekunder. Men han säger att det är ingenting emot tjuvarna. De tar sig in på 2-3 sekunder. Och så passade vi på att i det här avsnittet också ta fram och titta på olika kodlås för bilar. Och billarm som var jätteaktuellt det året. Nu kör vi! Ja, att antalet bilstölder och inbrott i bilar ökat enormt, det är ingenting nytt. Men nu vet vi exakt var och när risken är störst att råka ut för inbrott i bilen. Och största anledningen är förstås att det är alldeles för enkelt att ta sig in i en bil utan nyckel. Ja, och hur enkelt det egentligen är ska vi visa med hjälp av polisman Tony Paulsson. Välkommen säga till dig. Tack. För våran del så ska du ställa upp här och spela inbrottstjuv. Och det ligger en handväska i den här bilen som du väldigt gärna vill ta ut. Ja. Hur många sekunder tror du att du behöver för att ta dig in i den här bilen? Cirka 20 sekunder. Cirka 20 sekunder, det låter inte mycket tycker jag. Nej. Nycklarna har jag tagit hand om och vi ska väl också visa att förardörren verkligen är låst. Och det här gör du med ryggen mot kameran för vi ska inte avslöja exakt hur det går till. För att öka spänningen lite grann så startar vi en klocka. Varsågod, gå igång. Tack. Där stannar jag klockan, dörren går upp, du tar ut handväskan och det har gått mellan 8-9 sekunder. Det måste vara snudd på rekord, va? Nej, det är det inte. Proffsen är mycket snabbare. Mycket snabbare, hur menar du då? Ja, den tar ungefär mellan 3-10 sekunder för dem. Så dåliga är alltså billåsen idag? Ja. Tack Tony Paulsson. Tack. Ja, så snabbt kan det gå att bli av med handväskan fastän man har låst bilen ordentligt. Och när och var är då risken störst att råka ut för det här? Ja, Rikspolisstyrelsen kommer i vår med intressanta siffror på det. Det är första gången som man exakt kan visa när och var risken är störst att bli av med sin bil eller värdefulla saker i bilen. Risken är störst natten mellan fredag och lördag. Och platsen då, ja, sämsta platsen att parkera på, det är parkeringshus och det är parkeringsplatser vid hyreshus. Och farligast är det i Stockholm och Göteborg. Och vad det är som skäls mest ur bilarna, det vet vi. Ja, det vanligaste är ju bilstereon som ger tjuven snabba pengar. Och ett sätt att försvåra för tjuven kan vara en bilstereo till exempel med kodlås. Och den fungerar så här. När strömmen bryts, och det gör den när stereon lossas och plockas ur bilen, så blir den helt värdelös. När sen tjuven monterar in den igen så lyser ordet kod. Och det betyder att den enda som kan få den att fungera är ägaren själv, som kan sin speciella sifferkod. Om då ägaren har glömt bort sin egen speciella sifferkod? Ja, då måste bilstereon skickas till tillverkaren för att nollställa kodlåset igen. Och priset på apparaterna, det finns olika typer, är några hundralappar högre än de vanliga. Men det har visat sig att många är beredda att betala lite extra för att kanske få ha bilradion kvar. Och du hade några andra stöldskydd. Ja, bilstölderna har ju ökat kraftigt och utbudet av olika larmanläggningar har också ökat. Det är en enorm marknad så det gäller att välja rätt. Det här är bara några få exempel som vi har plockat ihop. Vi har hittat tjuvlarm från så där 1000-lappen och uppåt. Och larmen, ja, ju mer de kostar, ju mer klarar de också av. En sak har de gemensamt och det är att vid inbrott eller försök till inbrott så börjar bilens signalhorn att ljuda. De mer exklusiva typerna, de har en sån här liten dosa. Med hjälp av den här så fjärrstyr jag tjuvlarmet i bilen. Vi ska också tillägga då att larmen har blivit pålitligare. Tjuvlarmen, eller jag ska säga fellarmen snarare, är inte lika vanliga som tidigare.
Ja, som du sa så finns det många olika larm på marknaden. Och säkraste köpet är larm som provats och godkänts av Stöldskyddsföreningen. En enklare form av stöldskydd är att etsa eller blästra in registreringsnumret i bilens rutor. Det gör att tjuven får det svårare att göra sig av med bilen i sin tur. Och att byta alla fyra rutorna i en bil, ja, det kan kosta upp mot 12 000 kronor. Ja, och det här är ett hjälpmedel som, ska vi säga, sätter en käpp i hjulet för biltjuven. I varje fall är det det som är avsikten. Det är ett rattlås i ett speciellt härdat stål som fungerar så här. Man spänner helt enkelt fast i ratten och låser med nyckeln. Sen går inte ratten att vrida på, därför att käppen tar emot dörrsidan. Det är ett väldigt populärt lås i USA. Nu marknadsförs det också här i Sverige. Det kostar runt 500 kronor. Så ska vi väl inte glömma den elektriska stolen? Nej, det är riktigt. Det är en förarstol som blir elektrisk, som har inbyggda elslingor helt enkelt och som har konstruerats av ett försäkringsbolag. Den här strömmen ska inte kunna skada människor, men visst ser det dramatiskt ut. Titta på den här demonstrationen. Någonting med ren metall. Ta i stolen. Det är i underdel på någon metall på stolen. Den här stolen har i dagarna godkänts både juridiskt och medicinskt. Så hjälpmedlen finns för att hålla tjuven borta. Det gäller bara att välja rätt. Ja, reklamen kanske man inte alltid ska lita på. Men de som vet det här bäst är polisen. Och ett råd kan vara att vända sig till polisens brottsförebyggande personal runt om i landet. De kan det här. Hallå där, gillade du det här klippet? Och ska du veta att det finns mer på min YouTube-kanal Trafikmagasinet Bil-TV med Perstad. Där finns hundratals klipp som handlar om bilar och trafik från igår, idag och lite grann också imorgon. Och där laddar jag upp nya klipp varje dag i veckan. Och adressen är alltså Trafikmagasinet Bil-TV med Perstad. Och du, hör gärna av dig med tips och idéer. Det uppskattar jag. Hallå där, gillade du det här klippet? Och ska du veta att det finns mer på min YouTube-kanal Trafikmagasinet Bil-TV med Perstad. Där finns hundratals klipp som handlar om bilar och trafik från igår, idag och lite grann också imorgon. Och där laddar jag upp nya klipp varje dag i veckan. Och adressen är alltså Trafikmagasinet Bil-TV med Perstad. Och du, hör gärna av dig med tips och idéer. Det uppskattar jag.